Och vi som är kvar ska läsa dagens evangelietext från Lukas 24 och 13. Två av lärjungarna var den första dagen i veckan på väg till en by som heter Emmaus och ligger 60 stadier från Jerusalem. Och de gick och samtalade med varandra om allt som hade hänt. När de nu talades vid och överlag närmade sig Jesus själv och slog följe med dem. Men deras ögon var slutna så de inte kände igen honom. Då frågade han dem, vad är det ni samtalar om? Då stannade de och såg bedrövade ut. Och den ene som hette Kleopas sa till honom, är du den enda främling i Jerusalem som inte vet vad som har hänt de här dagarna? Han frågade dem, vad då? De sa, det som hänt Jesus från Nazaret. En profet mäktig i ord och gärning inför Gud och allt folket. Honom har våra översta präster och rådsmedlemmar utlämnat och dömas till döden och låtit korsfästa. Men vi hade hoppats att han var den som skulle frälsa Israel. Till detta kommer att han redan har låtit den tredje dagen gå sedan detta skedde. Och vidare har några kvinnor bland de våra gjort oss uppskakade. De gick tidigt på morgonen till graven men fann inte hans kropp. Och de kom och berättade att de hade sett en ängel. Och att änglarna hade sagt att han levde. Då gick några av oss till graven och de fann att det var som kvinnan hade sagt. Men honom själv såg de inte. Han sa till dem. Så oförståndiga ni är och tröga till att tro på allt som profeterna har sagt. Måste inte Messias lida detta för att gå in i sin härlighet? Och han började med Mose och alla profeterna och förklarade för dem vad som var sagt om honom i alla skrifterna. När de närmade sig byn dit de var på väg verkade som han ville gå vidare. Men de bad honom ivrigt, stanna kvar hos oss. Det blir snart kväll och dagen går mot sitt slut. Då gick han in och stannade hos dem. Och när han låg till bords med dem tog han brödet, tackade Gud och bröt och räckte åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom. Men han försvann ur deras åsyn. Och de sa till varandra. Brann inte våra hjärtan när han talade med oss på vägen och öppnade skrifterna för oss. De bröt genast upp och vände tillbaka till Jerusalem där de fann de 11 och de andra lärjungarna samlade. Och dessa sa, Herren har verkligen uppstått och han har visat sig för Simon. Och själva berättade de vad som hade hänt på vägen och hur han blev igenkänd av dem när han bröt brödet. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. När vi ser på påsken så tänker jag att de som levde då, Jesu lärjungar, de hade en oerhört stor fördel framför oss. Och vad var det för en fördel? Jo, de har inte facit i handen som vi har. Det är inte bra att ha facit i hand. Om det var någon av er som läste Det är nödvändigt igår så började Hans-Erik Nissen med det att vi kan inte själva ta oss tron. Och det betyder ju att tron är inte bara kunskap som vi kan ta oss. Vi behöver också ha upplevt uppståndelsen. Det kan ju sägas på många sätt. Det var en konstnär vid reformationen som sa det på sitt sätt. Han målade en tavla, så målade han korsfästelsen högt upp. Och så från Jesu kors kom det en blodstråle ner mot människorna som var långt nedanför. Men innan den kom till människorna träffade den en duva som flög under himmelen. Och så tänkte han ville säga detta. Att det räckte ju inte att det här kom liksom till människorna. Den heliga ande måste göra det levande för människorna. Det måste bli en upplevelse för människorna. Nå, som rubrik idag ska vi sätta att de bröt upp. Och det gäller ju då Emmaus-lärjungarna. De bröt upp med detsamma, läste vi. Den gången var det inte ofarligt att resa. I synnerhet inte på natten efter mörkrets inbrott. Det var 11-12 kilometer ungefär från Jerusalem och till Emmaus. Men hur som helst måste de tillbaka till Jerusalem. De säger inte att vi startar tidigt i Monbitti. Nej, det är så bråttom. De bryr sig inte om faran med den här resan. Vad är det som gör att det är så viktigt? Jo, nu vet de att Jesus är uppstånden och att han lever. Det är så stort de har upplevt det.
Det är så att Bibeln använder ju en del uttryck som pekar inåt mot en djupare andlig verklighet. Och så kan vi tänka på det att de bröt upp. Så måste man bryta upp från ett tidigare liv när Jesus visar sig vara uppstånden. Lukas han talar till oss om att bryta upp när det gäller den förlorade sonen. Han kom till sig själv, så tog han ett viktigt beslut. Jag vill bryta upp och gå till min far. Det måste komma ett ögonblick i en människans liv då den bryter upp. För en kristen är en som har brutit upp. En som har kommit till Jesus med sin synd, det är helt avgörande. Tullaren han kom med sin synd till Jesus. Gud vare mig syndare nådig. Vi måste bekänna vårt förtappade tillstånd. Det är att gå till honom med bekännelsen. Det är uppbrott i livet. Och det här stora uppbrottet måste följas av andra mindre uppbrott i livet. Vi blir så lätt förslöjade så får vi göra ett nytt uppbrott. När vi är fyllda av onda tankar trots mot Gud måste vi bryta upp. Vi bröt upp. Jesus han vann ju seger över döden på Golgata. Ändå råder den kroppsliga döden här tiden. Ännu väntar vi på den dag när döden och dödsriket ska kastas i den brinnande sjön. Men Jesus vann seger. Han fullbordade allt för vår frälsning. Ändå är det också så att hans folk ofta får leva i vanära i den här världen. Vi såg ju hur Jesu liv slutar i vanära. I den största vanära en människa kunde få uppleva på den tiden. Nämligen en korsfästelse. I världen lider ni betryck, säger han. Men var vid gott mod, jag har övervunnit världen. Ja, så är det så att det är verkligen glädje att få uppleva frälsningen. Att få frid med Gud. Det ger en trygghet. Att ha en himmelsk far som tar hand om oss. En som har all makt i himmel och på jord. Som ger en mening åt livet. Tänk så meningslöst det var om vi bara skulle stå och äta och dricka och så ge ifrån sig det man ätit. Arbeta, men bäst var det allt raserat. Roa sig, fortsätta några korta år och sen var det inte mer. Ingen mening. Bara försöka få ut så mycket nöje som möjligt för egen del på jorden. När vi är på väg till Guds rike. Men nu ska vi följa Emmaus-lärjungarna lite. Det är så mycket som är underligt att lägga märke till när det första gången blir berättat om att Jesus som de hade levt tillsammans med men som de hade sett bli dömd och avrättad på ett kors lagd i en grav, att han hade uppstått. Det var inte lätt att tro att Jesus stått upp för de döda som var med den gången. Jag tror det var mycket svårare för dem än det är för oss. Då var det inga som jublade. För när det var som störst skäl att jubla över uppståndelsen, då var det inga som trodde på uppståndelsen. Tvärtom, det fyllde de med förfäran. De som hade den största orsak att jubla. Många tänker ju att lärjungarna de stod med en öppen famn för att ta emot Jesus när han uppstod. Det var långt ifrån. Det är bara tomt prat, sa de när kvinnorna kom och sa att Jesus hade uppstått. För det måste ju betyda att han var borttagen från graven. Och så blev de förskräckta. Som också ju Maria tänkte det. Och det visste de att det kunde ju bara ske med tillåtelse av romarna, för det var ju de som bevakade graven. Och vem kunde få en sån tillåtelse då? Och varför skulle någon få en sån tillåtelse? Det var alltså klart att nu skulle det inte bli lugn längre och allt glömmas omkring Jesus. Skulle det bli nya rykten som kunde innebära att man eftersökte hans lärjungar kanske? Man kunde ju anklaga dem för att ha stulit kroppen. Det kanske var det som var meningen. Och rädda var de ju innan. För lärjungarna var det alltså en förfärlig händelse att graven var tom. Det fanns överhuvudtaget inte någon tro eller något hopp förbundet med det att graven var tom. Tvärtom. Vad hade nu deras fiende i tanke när de hade tagit bort Jesu kropp? Och de två lärjungarna på vägen till Emmaus säger en mening som visar hur fullständigt de har misstron på Jesus. De säger ju, vi hoppades. Vi hoppades att han var den som skulle förlossa Israel. Vi hade hoppet, säger de.
Det var en vacker ungdomsdröm som sprack. De har inte hoppet längre. De tog fel, så fruktansvärt fel. Nu har de ingenting. Tänk att ha satsat 110% på någonting och många år av sitt liv har övergett allt för det. Och så sprack drömmen. Besvikelsen var inte lätt att bära. Jag tror det finns många sådana i kristna församlingar idag också. De har på ett sätt gett upp hoppet. Det höll inte som de trodde. De är inte glada och vet inte vad de ska göra. De längtar efter något, men vad? Det är ju mest tomhet och sorg, även om man inte visar det. Många fyller tomheten med känslokickar. Andra vandrar bara med en död Jesus och vänjer sig vid det. Så var det på påskdagsmorgonen i lärjungaskaran. Alla satt och hoppades att det skulle bli lugn och ro bara i saken. Att sinnena kunde falla till ro och så skulle de lämna Jerusalem och sitt stora misstag med svansen mellan benen och i lugn och ro åka hem och börja sina arbete igen. Då kan vi mycket mer förstå deras missmod och förskräckelse när de hör att graven var tom. Idag får vi följa två av lärjungarna på vägen till Emmaus. Bort från det som skett, bort från alla rykten. Det är två tvivlare. Desillusionerade tvivlare får vi väl säga. De kan inte säga som en pensionerad ärkebiskop i Sverige sa, att det spelar ingen roll för mig om Jesus dog och uppstod eller han inte gjorde det. Nej, den som de hade trott skulle förlossa Israel, han dog i en brottslings död och det var katastrof i deras liv. Men i allt det här har de ju ändå en liten tröst, för de är inte ensamma. De är två på vägen. Och nu bedriver de själavård med varandra. En själavård som är så vanlig idag. De har mycket broderligt samtal om vad som har skett. Om sin otro och sina tvivel. Och de har många frågor men de har inga säkra svar. Det är ju dagens teologi i ett nötskal. Du får gärna vara en sökare men du får inte vara en finnare. Och så delar de sina tvivel med varandra. Och det är ju förunderligt. Delad glädje är dubbel glädje, säger vi. Och delade tvivel är nog dubbel tvivel. Hur ska två tvivlande utan tro kunna trösta varandra? Om en blind leder en blind så faller ju bägge i gropen. Och dessutom har ju den här sortens själavård den trösten med sig. Att jag är ju inte ensam med mina tvivel. Och då är det ju väl inte så farligt. Precis som om fördärvets väg skulle vara bättre för att många går på den. Ja, vi är ju samma tvivlare, samma sökare som inte har funnit fram, så säger man idag. Jag skulle så många kunna ta fel då? Ja, det kan man. Andligen sett så tar alltid de flesta fel. Det tar alltid majoriteten fel. Men där går nu de här sörjande lärjungarna ensamma på vägen. Hur ska det gå för dem? Prognosen är nog inte så bra om det inte kommer en hemlighetsfull medvandrare, Herren själv. Han kommer till sina sörjande lärjungar då och han gör det idag. Och bättre sällskap på vägen kan man ju inte få. Men otron skymmer deras syn så de känner inte igen honom. Även att han går precis bredvid dem. Märk det. Och han frågar dem vad de samtalar om. De är verkligen förvånade. Du är väl den enda som inte hört vad som hänt med Jesus i Jerusalem i de här dagarna. Jesus från Nazaret som var en profet. Lägg märke till vad de säger. Han var en profet. Nu är inte längre tal om att han är Messias, den levande Gudens son. Han var ju inte den de trodde. Men han var mäktig i ord och gärningar inför Gud och allt folket. Och han blev utlämnad och dödad. Och så kommer det värsta. Vi hoppades att han var den som skulle förlossa Israel. Men det är slut på hoppet. Nu är det bara förvirring. De har hört kvinnorna berätta om den tomma graven. Nu har de inte ens en död Jesus längre. Nu har de ingenting. Nu har de kommit till den stora fattigdomen. Jesus sa ju det i början av sin verksamhet. Saliga är de fattiga anden. Dem hör himmelriket till. Nu är de här lärjungarna på vägen fattiga. Nog var de lite fattiga när de döptes vid Jordan av Johannes och bekände sina synder. Och nog var den viss fattigdom när Petrus säger vid det stora fiskafänget att gå bort ifrån mig herre,
jag är en syndig människa. Men nu är de fattiga. Så fattiga att de ingenting har. Ingen Jesus, vare sig levande eller död. Inte ens ett hopp om att Jesus är förlossaren. Fattigare i anden har de aldrig varit. Och aldrig saligare heller. För nu går ju den uppståndne bredvid dem. Men det vet de inte. Och nu står det ju inte att du ska älta dina tvivel. Så får din själ leva. När det står hör så får din själ leva. Och så börjar den hemlighetsfulla medvandraren undervisa dem. Han säger inte, känner ni inte igen mig? Nej, han börjar undervisa. Han går vägen om Bibeln. Och först rättar han till en sak som ju är så vanlig att man tror att det är intelligent att tvivla och vara sökare men aldrig finna. Det är ju nästan bevis på stor kunskap och intelligens och inte tro på Guds ord som det står. Det kan ju möjligen små barn och okunniga människor göra. Men Jesus han sätter fingern på den ömma punkten. Han bestraffar deras otro. Hur oförståndiga och tröghjärtade är ni inte till att tro allt vad profeterna har sagt? Varför tror ni inte? Måste inte Messias lida allt detta för så gå in i sin härlighet? Den tvivlande människan, hon är inte så modern som hon tror. Och jag tror att deras blindhet gjorde att de verkligen inte behövde en frälsare som skulle bringa försoning. Petrus försökte ju på allt sätt hindra att Jesus skulle dö för våra synder. För vad skulle behöva försonas för någonting? De trodde ju på en nådig Gud, en förlåtande Gud. De har bekänt sina synder när de var hos Johannes vid Jordan och det var inget fusk med det. Deras otro var dold så länge Jesus vandrade med dem i jordisk gestalt. De hade Jesus som så många idag som en hjälpare men inte som en frälsare. Och när Petrus bedyrar sin kärlek, vad behöver han att Jesus ska dö för honom? Som har en sån kärlek till Jesus som är större än hans eget liv. Kärleken är ju lagens fullbordan. Och han tror sig ha så stor kärlek att han älskar Jesus överallt, mer än sig själv. Men nog har de syndat. Ja, men de är ju redan förlåtna som vi sa. Synderna mot lagen har de sett. De var just Johannes och bekände. Men synden mot evangeliet, otron, den är kvar. Men den kommer inte fram förrän Jesus är död. Profeten säger att de har fått dubbelt igen av Herrens hand. En gång vid Jordan för synderna mot lagen. Och så vid uppståndelsen för synden mot evangeliet, otron. Det största och sista hindret av nå saligheten. Det var ju det Johannes döparen såg. När han hade döpt Jesus och pekar på Jesus, se Guds lam som tar bort världens synd. Så säger han synd i singular. De andra synderna har de bekänt. Men otron, roten till allt, den var kvar. Och så pekar han på Jesus som tar bort den. Han kommer till dem. Och Petrus säger ju senare i sitt brev, lovade var Gud, vår Herre Jesus Kristi far, som har fött oss på nytt. Genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda. Han säger inte att han födde oss på nytt vid dopet vid Jordan eller vid det stora fiskafänget eller när det var. Nej, när han uppstod från de döda. Så blir det då ett långt bibelstudie där på vägen. Jesus går igenom alla profeterna och förklarar skrifterna om den lidande Messias. Ja, sannoliken han bar våra sjukdomar och våra smärtor la han på sig. Han var sargad för våra överträdelsers skull och slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans år blev vi helade. Och nu hände det en sak med de trötta vandrarna, men det har de inte märkt än eller tänkt på. För det som vi kan uppleva det vid ett andligt samtal ibland när Herren själv är närvarande och förklarar skrifterna, att tiden liksom upphör och hjärtat blir brinnande. Och efteråt kommer de på det. Var inte våra hjärtan brinnande i oss när han talade med oss på vägen och uttydde skrifterna för oss? Jo, naturligtvis. Och så ser vi att den sökande själen behöver någon som uttyder skrifterna. En ledsagare på vägen. Och det är ju så tragiskt i vår tid hur få som kan få en bibeltrogen undervisning. Få en ledsagare som själv har gått vägen med Jesus.
Hur ska det gå när de flesta är som får utan herde? Nu har Jesus vandrat med dem. Och nu gör han som vi ofta ser i Bibeln. Han ställer sig som att han vill lämna de nödställda. Som för Jakob vid Jabboks vard, när Gud har skadat honom, så vill han gå sin väg. Han är en slagen man, Jakob. Jesus tränger sig inte på. Han vill fortsätta sin resa. Men han vill att vi ska be honom och stanna kvar. Då nödgade de honom. Stanna kvar, ty det lider mot aftonen och dagen alkar sitt slut. Må då alla tvivlande lärjungar göra likadant idag. Be den nådige Herren Jesus, som är som en hemlighetsfull okänd medvandrare ännu. Stanna kvar, Herre. Det lider mot aftonen. Och visst vill han. Han vill stanna. Han vill verkligen att de här tvivlarna ska komma till tro på den uppståndne. Han lägger sig till bords med dem. Välsignar brödet och räcker det åt dem, och då öppnas deras ögon och de känner igen honom. Det är det Jesus har visat så många gånger. Han är den stora ögonläkaren. Han har botat kroppslig blindhet och nu botar han andlig blindhet. Och så kan vi förstå vilken glädje det blev. Jesus lever. Vi hade inte tagit fel. Han är uppstånden. Men så kan vi också ställa frågan. Hur hade det gått om de inte hade bett honom stanna kvar? Jag nödgat honom att stanna. Det är det märkliga med tron, att den kan öppna våra ögon så vi ser verkligheten som den är. Men så kan motsatt en falsk tro göra oss blinda för väsentliga sidor i den verklighet vi lever i. Det ser vi här. De trodde Jesus var död, och det gjorde att de inte kunde känna igen honom. Det är otro. På danska så heter det ju och norska vantro. Vi kan säga en barnskap tro. Som inte är formad av sanningen. För dem var allt misslyckat. Jesus säger till dem redan på vägen till Oljeberget att ni ska alla ta anstöt av mig. Ni ska alla svika mig. Och så är det då sagt att i den natten ska allt misslyckas för dem. Men Petrus, han tror inte på det. Inte än. Och om jag ens ska dö med dig så ska jag inte svika dig, säger han. Och alla de andra sa också det. Inget är så otänkbart för dem som att de skulle svika och förneka Jesus. Var inte han hela deras liv? Hade de inte övergett allt för att följa honom? Och Jesus sa inte emot dem. Deras ord fick stå. Han visste att de trodde att de var sanna. Det var sant för dem, som det heter idag. Men Jesus visste mer. Han visste att hans ord var sannare. För han visste att synden var starkare i dem än deras ord och deras vilja och deras kärlek till honom. Det som visar oss var människans goda vilja och kärlek till Jesus sluta, det är Petrus förnekelse, kan vi säga. Aldrig hade det han befann sig här varit hans mål. Aldrig hade han trott att han, Petrus klippan, skulle kunna göra det som nu var gjort när han hade förnekat Jesus. Han gick ut och grät. Krossat var hjärta som hade velat någonting helt annat. Helt annat. Krossad var han som hade haft den viljan att aldrig, aldrig överge Jesus. Krossat var hoppet att vid vägs ände kunna säga: Jesus, det är fullbordat. Jag älskade dig till vägs ände. Jag svek dig aldrig i trolöshet. Men nu stod det skrivet över alla hopp, över all vilja och all helig längtan. Det är misslyckat. Mitt liv är misslyckat. Det var till sådana Jesus kom uppstånden och visade sig. Men så märkligt just på denna väg, som ju var lärjungarnas lidandesvandring också på ett sätt, blev Jesus sista vandring vägen till tack och lovsång. Trots alla dessa fall slutade det inte med det ordet, det är misslyckat. Utan det slutade med det triumferande att det är fullbordat. Guds vilja har skett. Det är fullbordat för Petrus. Det är fullbordat för Johannes. Det är fullbordat för dig, för alla som saknar Guds härlighet. För alla som sviktade, för alla som förnekade. Jesus har aldrig gått bort från modlösa, stridande och tvivlande människor.
Om du inte känner honom, känner han dig. Om du inte ser honom, så ser han dig. Om du inte vet att han är i ditt följe, så är han det lika väl. Om du ber honom bli kvar efter en tröttsam färd, så blir han det, även om du inte känner det eller ser det, eller vet vem han är. Se denne Jesus som möter oss idag i ordet, och kom ihåg att han aldrig övergett sitt folk i nöd och plåga. Så ska vi bara kort nämna en lärjunge som texten inte talar om. Thomas, som ofta kallas tvivlaren. Jag vet inte om han var större tvivlare än de andra. Men han var ju också en som hade satsat sitt liv på Jesus. Men han var också en som sa vad han upplevde för någonting. Vi minns kanske när Jesus sa att ni vet vägen dit jag går. Då ser Thomas sig förtvivlad omkring, förvirrad. Herre, vi vet inte var du går. Hur ska vi då kunna veta vägen? Thomas, han sa det han menade. Om du inte förstår, så säg det. Och en annan gång när Jesus skulle gå till Judén och lärjungarna trodde Jesus skulle bli dödad, då säger Thomas, låt oss gå dit och dö tillsammans med honom. Sån var Thomas. Men han var lika otroende som de andra. Ja, mer menar man. För när Jesus uppenbarade sig för de andra, när inte Thomas var med, så tror han inte ens på vad de säger. Om man inte själv får se och ta på Jesus, se och ta på spikhålen, så tror han inte. Vi vet att Jesus senare kom när Thomas var med. Och då faller han ner och bekänner, min Herre och min Gud. Emmauslärjungarna bröt upp när de äntligen känt igen den uppståndne. De visa männen, de bröt upp, de gick en annan väg hem när de hade mött Jesus. Thomas, han bröt också upp. Han fann en plats på en lastbåt som gick till Indien. Och där måste man till slut räpa honom, få slut på hans tal om Jesus, hans Herre och Gud, så säger traditionen. Jag ska ta en lite modernare variant av dessa också, en mycket kort. Hur man kan förlora Jesus och finna honom. Det var en man som blev kristen. Han slutade svära, han slutade sitt världsliga liv. Och det blev psalmsång och bön istället. Det gick rätt så bra. Det var en man som, det var på den tiden man körde med hästar. Han var duktig på det. Han köpte sådana här problemhästar som inga andra klarade av. Det kunde man ju tjäna lite pengar på. Och så skulle han då sätta för en sån här häst på morgonen. Och det gick inte så bra. Först så åkte bakhovarna upp och framänden på vagnen, rök all världens väg, och sen stod den på två ben och så högg den tänderna i honom. Och då blev det liv på allvar om vem som skulle vinna den här kampen. Då blev det slut på psalmsången och bönerna. Då blev det svordomar och brottning, ibland på fyra ben, ibland på sex och ibland på två. Och till slut så vann mannen ändå. Han var ju tvungen för det. Då var hans kläder bara i trasor. Men då var också hans kristendom borta, som ni kan förstå. Då var han lika fattig som Emmauslärjungarna. Och så fick den uppståndne komma och frälsa honom också. Då kunde han inte göra det själv med bön och psalmsång och annat. Ja, vi ber. Det behöver ju inte vara så dramatiskt, men det kan ju vara det då som det är. Ja, så tackar vi dig Jesus att du söker upp de förlorade, förtappade, som inte har någonting, inte ens en tro. Och så kommer du levande, andas din ande och ditt liv in i hjärtat på människor. Vi tackar dig Herre att du har omsorg om alla. Vi kan inte fatta Herre hur du kan frälsa en enda människa i den värld vi lever i. Men för dig är ingenting omöjligt. Så ber vi också att påskens budskap i år skulle få ge liv till något hjärta, Herre. Något fattigt hjärta som saknar dig. Kom du, Herre Jesus, stanna. Så vill vi lämna också livet i fortsatt i dina händer, Herre. Förbarma dig du över oss alla. Amen. Och vi sjunger 612. 612.